Nu måste du testa att göra den här själv. Ja, nu ska nu, det är det som var planen. Jag sa när kom hit, jag hoppas jag kan få träffa Julian och suga ut den här, för ja. jag ska ut och göra den här. Det flörtar på något sätt med Nordafrika, Mellanöstern. Okay. Let me say this one time, that one time you make me feel alright. So nice. I know you wanna do more. Say less. You can stay the night. You don't gotta go. We could take this slowly. No need to be lonely. Let me take you on this ride. No need to be shy, girl. Igår var jag ändå och käkade lunch med frugan på stan. Och jag åt en så god lunch att jag åt upp liksom både min mat och halva frugans. För liksom jag bara, det gick inte. Det var bara, wow! Vilken, du vet, när någonting är så enkelt men så gott. Så det här ska jag dela med mig av idag. Vi ska gå dit, sen ska jag prata med kocken och se om vi kan få sno med oss receptet och försöka göra en hommage eller kopiera det, plagiat någonting, men äta, det ska vi göra. Och här var det, vi satt där, det är tomt här idag, men Black Milk Gastro Lunch. Det har blivit ett litet favoritspot för övrigt också, men det här som vi åt igår. Nu är jag här igen. Mycket trevligt. Största proffset var. Ja, nu var det ju inte för brödet vi kom hit, men jag kan bara liksom nämna, ni ser ju Michelinplåten sitter där. Så allting här liksom förväntas ju att liksom, det ska vara bra, men jag kan säga också att den här focaccian, den är helt hemskt bra. Den har liksom den här krispiga skorpan. Sen är det ju liksom när man, om man går in i den. Du vet, det finns salt och så finns det salt. Om man kollar här, vilken typ av, nu kommer den. Det är bara ställa ner. Mm. Mm, tack. Ja, nu får vi snabba på här för nu måste jag äta det här salt. Men om man bara kollar typ vilken typ av salt som ligger här på, så ser man att det är, så här, det är riktigt bra salt. Och sen har de gjort den här romesco som är nötter och grillad paprika och tomat typ. Och ett fett beat som pumpar i bakgrunden. Det här är... Mm. Kolla konsistensen på den focaccian. Det är nästan typ så det påminner om någon burek. Nästan lite äggig blir den. Alltså den är perfekt i mina ögon. Okej. Okay. Jag vet inte om jag glömde säga det. Tjena. Det är bra. Jag vet inte om jag säger det, men vi sitter på Black Milk på Engelbrektsgatan. Om ni vill komma hit och prova. Okej, nu till den här rätten som frälste mig igår. Det är en lammragu, typ en köttfärssås. Om man ska förenkla det, med pasta. Så nu ska jag beskriva det här till er. Grejen är, ni som har liksom följt programmet ett tag vet ju att jag gillar inte rosmarin. Men här har de friterad rosmarin i mängder alltså. Som är typ lika krispig som chips. En yoghurt. Mm. Alltså, den här ragun, den är djup, den är mustig. Det som jag gillar med den, varför jag liksom är så här, den flörtar på något sätt med Nordafrika,
Mellanöstern. Jag tror det är kanel i den. Jag ska försöka få tag på kocken här och intervjua han och suga ut informationen. Men den är helt perfekt balanserad. Perfekt salt. Tillsammans med perfekt kokpasta. Den krispiga rosmarinen. Det smakar som något typ en farmor hade kunnat laga. Det är verkligen kärlek. Och sen liksom sjukt liksom bra tryck i sältan på den. Och så kommer yoghurten och svalkar av det här. Och så kommer den krispiga rosmarinen. Ta den överallt. Ja. Pastan perfekt. Tuggig. Den är fet. Salt, krispig, mjukt, krämig, kall, varm. En sån enkel rätt. Och jag sitter där helt så här. Då har man gjort någonting bra. Julian, ditt fucking geni. Var det gott? Var bra. Du vet att du är min favoritkock i Stockholm. Är det så? Allt som kommer från dina händer smakar som en mormor har lagat det. Ja, tack så mycket. Det är en komplimang. Ja, det är det verkligen. Alltså, det tar jag verkligen som. Det är en bra komplimang. Det är den bästa komplimangen. Du vet när det är sådär runt och man känner, du vet, inget. Men det är liksom, ingen bullshit. Det är liksom det är mat som kommer från själen. Och det är det viktigaste. Och det är viktigt för mina kockar att lära sig att laga mat från själen. Det måste komma från någonstans. Ja. Annars är det ingen idé att laga mat. Vad roligt, du gillar det. Det var gott. Och vet du vad det sjukaste av allt är? Jag gillar inte rosmarin. Nej. Och du satt och snackade lite innan och du säger till och med isofriton fräser du med rosmarin. Vi kör isofriton i med rosmarin. Då försvinner ju lite av den här starka rosmarinsmaken lite när man verkligen bara kör i den isofriton. Ja. Men sen så är det mycket mer lager än så. Vi har ju razzalanot i våran sofrito. Ja. Och sen någonting som är lite tabu, det är att vi har även massa vitt vin i våran sofrito med razzalanot. Så du skickar i morot, selleri och lök? Morot, selleri, massa vitlök. Lök och vitlök? Jo, yes. Okej, massa vitlök. Massa. Mjukar upp det? Kör du den ganska länge eller? Ja, vi kan köra den rätt så länge faktiskt. 20-30 minuter? Ja, lätt. Det kollapsar? Ja, kollapsar. Kollapsar den och sen i hanot och rosmarin? Rosmarin, hanot och sen tomatpuré. För det kommer tillföra krämighet. Okej, och hur länge kör du ungefär? Och det får köra ett tag. Och sen, så får man bryna lammköttet på sidan. Ja. Och sen så får du deglacera det allting med vitt vin och sen så slår du ihop allt. Upp det. Och hur länge kokar den? För det grejen, det behöver inte koka så länge. Nej, men för det grejen är, för den är ju sjukt mör. Alltså köttet är mört. Och för mig när man liksom, någonting ska bli så mört, då handlar det om att koka länge oftast. Problemet när du kokar länge, det blir det leverigt. Ja, det kan göra det. Det kan, det kan bli också för fettigt också. Ja, det skiktar sig och du vet, det lägger sig så länge, länge. Så du behöver inte koka för länge. Vad är det då kommer... för, vilken del av lamm? Har du liksom valt lammfärs? Nej, eller har vi kör bara, vi har inte valt någon specifik typ av del. Vi har väljer bara lammfärs som den är liksom. Ja. För grejen är att i slutändan så är det kryddorna som kommer smaksätta. Det är razzalanoten och de mellanösterns tonerna som kommer smaksätta den här rätten. Och det var det som jag älskade med den. Jag sa, det, är liksom, det kändes som att typ... någonting jag skulle äta från min mormor alltså. Du vet, det var typ kanel, du vet de här grejerna, men det är kryddblandningen. Vi bryter av en liten kanel, vi slänger in en liten stjärnanis också. Stjärnanis, kanel. Ja, absolut, för det ger ju, det där kärleken kommer från. Det där kommer. Ja, nu måste du testa och göra den här själv. Ja, nu ska jag, det är det som var planen, jag sa innan jag kom hit, jag hoppas jag kan få träffa Julian och suga ut den här, för jag ska ut och göra den här. Det tycker jag definitivt du ska göra. Du får lära folket. Pastan. Gör du den själv eller köper den? Nej, så vi köper faktiskt väldigt, väldigt bra kvalitet pasta. Ja. Torkad eller färsk? Nej, vi köper torkad. Ja. För den här rätten så funkar torkad. Ja. Men köp bra kvalitet pasta. Ja.
Jag tycker det är onödigt att snåla på just en sån här grej som 20 passar. 20 spänn hit och dit. Ja, men verkligen. Sen kör vi en friterad rosmarin på. Ja, yes. den har något krisp, alltså chips. Mm. Krisp nästan. Mm. Men vi friterar hela knippen. Och sen plockar vi knippen sen. Hur många grader friterar den på? Ja, men vi friterar den kanske på 180 kan det vara. Ja, där. Alltså, ganska kraftigt. Snabbt ska det vara. Så ja. Snabbt, kraftigt. Och sen så vänder vi runt den i chiliolja. Vänder runt? Ja. Är det därifrån chilihettan kommer? Yes. Så chilin kommer ju mycket från razzalanoten också. Ja. När vi bryner på razzalanot. Förut hade vi en stracciatella på. Nu är det yoghurt. Ja, nu är det yoghurt. Ja, jag tänkte på det fan. Nej, men förut hade vi... Jag satt och sa, och så är det yoghurt på, god yoghurt. Det är yoghurt nu. Ja. Men annars hade vi kött stracciatella. Vanligtvis, jag tycker det är mycket godare med stracciatella. Okej. Okay. Men ibland så skiter det sig, då måste vi ta och lösa problemet. Men det var ingen vanlig yoghurt heller? Det var Nej, vi använder en svensk yoghurt. Ja. Och den är lite mer syrligare. Ja. Färsk yoghurt är alltid lite syrligare. Ja. Även bra om du skulle använda getyoghurt. Getyoghurt. Det skulle också vara jättegott. Okay. Det har vi använt ibland, liksom. Det funkar. Ja. När det gäller sån här tallrik som lunch som ska vara lite så här, men som att mormor lagar det, då får man hitta det som finns. Men så du menar chilihettan, den kommer ifrån chilihettan från du gör en chiliolja eller? Yes, vi gör en väldigt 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 kraftig och chiliolja. Och det är en chiliolja som vi har haft i flera år, även på aloe. Typ en massa och sen så här, ja, så vi gör bara. Vi fräser på alltså, otroliga mängder chili, ja. Tills det blir svart i princip. Så går vi in med otroliga andra alltså, kryddor. Det kan vara allt från anatto till szechuanpeppar, till tomatpaste, till harissa. Aha. Ibland, bara för att få en så här lager på smak. Det är typ som en masterstock. Den bara, det blir som en väldigt märklig sak. Ja. Och sen, men sen så... Men vi gör det som omgående. Vi gör den kanske typ varannan vecka. Ja. Den kan jag lära att göra någon. Den är super versatile. Den har vi på allt. Den har jag använt i flera år. Så den är fantastiskt bra. Och den är faktiskt väldigt bra för att marinera grejer också. Det har vi använt också på gastrobar och marinera vissa djur med. Liksom. Ja. Det funkar otroligt, otroligt bra. Jag måste få komma och praktisera här någon dag. Du är varmt välkommen. Du är varmt välkommen. Det finns plats för dig, kan jag säga. Kul. Gärna. Nej, men grymt. Vet du vad? Jag ska dra och shoppa. Mm. Och sen så ska jag ta med er ut till ett litet speciellt ställe jag har ute i sjön. Jag har hittat en liten ö. Är det sant? Ja, man åker ut så här. Och så det ser ut som en liten ö mitt ute i vattnet. Men så åker man runt och så är det typ så här lite brygger och så har de typ ett utekök som de har byggt, någon har byggt det där. Va? Så kan man bara kasta på i kol under, elda upp det och sen kan man stå där och laga mat. Nej. Oh, wow. Ja. Jag älskar öppen eld. Alltså laga mat med så där. Det är fritt. Smaken av eld ska man aldrig underskatta. Alltså. Nej, det är en jättestor del utav gastronomi. Ja. Alltså smaken av eld och att laga med alltså, vet med jag älskar, vet jag kör bara, alltså, till och med, alltså, visst live fire är nice på eld och trä. Men bara, du vet, bara stå med, jag gillar brännare. Mm. Alltså bara trycka på eld på saker. Alltså, ja, det är nice. Det ger en grej. Alltså, kineserna är väldigt, väldigt bra på det. De är otroligt bra på det. Det är därför de åkar grejer och det ska verkligen brännas och det ska gå snabbt. Och det är en konst att kunna jobba med öppen eld. Verkligen, verkligen, verkligen. Grymt. Ja, tack för lunchen. Jag kommer att berätta hur det gick. Tack själv. Kom till Black Milk Gastrobar. Ja, Black Milk Gastrobar. Nu ska jag säga det så alla verkligen vet det. Alltså, det finns inget ställe. Jag har ett uttryck ibland, så väldigt ibland använder jag. När det är så gott att man blir förbannad. Mm. Det finns ingenting att säga. Du vet, bara, det kan du varit lite mer sån eller sån. Allt jag ätit här, till och med salladen. Mm. Ja, salladen är så god att man blir förbannad. Nu var det ett tag sedan du var där. Nu måste du komma tillbaka. Det är helt nya rätter. Har du det sallader igen? Ja, det har jag kan man säga. Jag har en blodkorvsallad. Okej. Okay. Det är blodkorv med fikon och röd endiv och färsk yoghurt. Så den skulle du kunna Jag vågar äta allt du gör. Allt är gott. Till och med, de har lasagne här. Ni som tittar vet ju att min lasagne är ju... Jag är lite känd för min lasagne. Mm. Alltså folk gillar den. Intressant. Jag kör typ som en parmesansufflé på toppen på den. Okej. Okay. Jag lägger inte liksom bechamel emellan, utan det blir som en parmesan soufflé som jag lägger på toppen, så här tjockt lager. Mm. Men, och så har jag, du vet, hållit på med olika tekniker och riva osten som jag lägger över den här, så man ska få det lite. Och så kommer vi hit och käkar en lasagne. Så jag bara, fan. Krispet, hur löser man det?
Ja, vi gör, man lägger på ett krisp. Vi lägger på krispet. Så vi gör ju krispet separat och sen så lägger vi på toppar i lasagnen med krispet. Jag kände mig nästan dum när jag satt åt det, jag bara fan alltså. Ja, det finns ju många olika sätt att han har lagt ett parmesankex liksom på lasagnen. Såklart. Den är också väldigt bra. Ja. Den är också väldigt, väldigt bra. Ja, tack så mycket. Men alla ära går till kockarna där inne. De står och sliter. Jag ska inte ta alla ära. De ska också ha en del av ära. Ja. Absolut. Det är, jag har precis fått lära mig kocklivet. Jag öppnade upp det i Spanien. Hur går det? Det är fullbokat sen vi öppnade. Kul. Sen dag ett. Grattis. Jag har liksom aldrig liksom jobbat service. Liksom på. Ja, det är runt. Inget. Jag och sen Fran, Johan har jobbat länge, men i alla fall. Så kommer och så är det fullbokat. Vi kör set menu. Och bångmaskinen slutar inte. Fan, så jag stod där nere nu vet, en och en halv månad. Sen det är kul när man kommer in i det och man börjar kunna. Man får flowet. Flowet. Ja, det är nice. Ja, det kan dansa i köket. Det är en romantik i det. Det finns en romantik det. Men de första dagarna, alltså efter, alltså, jag visste inte om jag skulle skratta eller gråta. Jag var helt så här. Det var mycket känslor. Det var mycket känslor. Ja, det är det. Och det som är där nere, det är att vi har liksom inte, det är inte så mycket kylutrymmen. Nej. Vi kan bara preppa en dag. Mm. Alltså ett tag, så varje dag så börjar det om. Det är en bra grej. Jag vet. Det är en bra grej. Och det i början var det så här, fan, men nu med det som jag uppskattar med det nu, det är att jag behöver aldrig vara orolig för att det ska ligga kvar något gammalt. Nej. Eller att någon ska, du vet, servera någonting tvivelaktigt, utan det är nytt, fräscht. Bara nytt och fräscht. Hela tiden. Daglig leverans, dagliga grejer. Kul ju. Ja. Kul att ha det där borta. Med de råvarorna där borta, det är oslagbart. Det går inte att jämföra. Jag får svänga förbi nästa år. Jag är vid de där trakterna varje år. Ja, du är så välkommen. Tack så mycket. Jag kanske kan praktisera i det. Du kan få praktisera hos mig. Jag kan praktisera hos dig. Jag har en sås som jag vet att du skulle älska där. Ja, är det sant? Ja, jag jobbar med peruan där i köket. Ja. Så vi gör en sås på ají amarillo. Mm. Ají amarillo. Och vet, peruaner, de tjockar upp såsen med typ så här kex. Gör de en sås huancaína? Ja, den gula. Den gula huancaína. Den kör jag tillsammans med en bläckgrillad, kolgrillad pulpo. Mm, gott. Och en pulpo, jag får den av en fiskare. Alltså du kan äta den med sked. Ja, den är nice. Den är så mör. Alltså den är sjuk. Och sen med en chimichurri olja som ligger på toppen. Gott. Alltså det är... Det är något som du skulle gilla. Ja, det skulle jag göra. Det låter jättegott. Ja. Jag får göra det någon gång då. Ja. Tack så hemskt mycket. Grymt. Vi måste gå och fortsätta och jobba och tjäna pengar. Tack. Vi ses. Okej, vi drar till affären. Ja, det slog om lite här. Från strålande sol till molnigt och blåsigt. Det var inte bra, för ni ska ju få hänga med ut till min magiska lilla ö. Men det löser säkert. Tjena. Massa vitlök så. Här är inte ofta. Vi köper rosmarin. Oh ja, kolla vilka meloner. Alltså man blir ju sjukt sugen på att kliva en sån här och se vad som finns här inne. Det måste vi göra. Jävlar vad stor. Okej, lök ska vi ha. Selleri. Bara stora grejer här idag. Korkella. Det känns som att vi ska ha både olivolja och matolja. Nu ska vi fritera rosmarinen och så ska vi steka så fritt dem. Det är slut på min bästa olja. Jag måste hitta en ny bästa olja. Fan, det här är svårt. Vi provar med. Det här jag provade förut, den är bra. Ja, vi ska ha lammfärs. Här så har vi lammfärs. Titta. Fet och fin. Kalvfärs. Vad är det där på? Bli lurad av mig själv där. Så här har vi. Nu har vi lammfärs. Yes, okej. Okay. Ska vi kolla om vi kan hitta Ras el Hanout? Det måste vi ha här. Skulle ha yoghurt också, ja.
Ja, då skulle jag ha yoghurt. Och han hade lite så skön, äkta, grinig yoghurt. Och jag tänker att det här är ju ekologiskt, naturell yoghurt. Naturlig fetthalt. Så att den är inget, du vet, justerad. Så den här är... Jag vet inte, men jag hoppas på att den är bra. Den verkar ju snart. Okej, då ska vi se då. Ras el hanout, det är typ som en... Det är inte en ört eller en krydda, utan det är som en kryddblandning. Ras el hanout, här har vi. Salt, spiskummin, ingefära, svartpeppar, kryddpeppar, kanel, chili, koriander och nejlikor. Och han sa att... för jag sa bara, fan, det var liksom skön kanelsmak. Och då erkände han ju det att han hade slängt i lite kanelstång i den också. Stjärnanis hade han haft i en liten rackare också, vet jag. Kanel helt där. Jag fick en liten så här magkänsla på att yoghurten kanske är för tunn. Så vi ska ha en backup. Ekologiskt turkisk. Vi provar den också. Så där lite, lite tomatpuré. Ja, ni kommer ihåg vad han sa, Julian, som även jag brukar säga. Se till att ha en riktigt bra pasta. Ja, kör den, det blir bra. Nu ska vi bara köpa vitt vin och sen ska vi ut till den magiska ön. Ja, fåglarna flyr mot varmare breddgrader, men jag jagar en sista sommardag. Det känns verkligen som den här dagen bara tippade över från wow, den sista härliga sommardagen till att ja, det var den sista härliga sommarstunden. Perfekt sätt att fira ut sommaren. Okej, här framme. Vi är ute i Järfällan. Där har vi bruket. För ni som är bekanta. Och här runt hörnet ligger Jörvensbadet. Och här i krokarna ligger den ön som jag pratade om. Ja, ni undrar varför jag är ute själv på mission så här. Så kan jag säga, det undrar jag också. Jag ringde alla mina kompisar och frågade bara, tja, ska du med ut? Ska du göra det här, det här? Nej, fan, vi har inte tid, vi har inte tid. Det är därför jag själv. Där borta är Jörvensbadet. Och så, ni ser den här, då tänker man, ah, men det är en liten ö här. Men så när man svänger runt här, så är det ett litet ställe. Upp fin bish och tandkål. Börjat med preppen. Gå igenom påsarna. Det första som hände när vi kom hit var att jag bara, fan, jag glömt både vatten och salt. Så en båt så låg jag och frågade, bara, fan, har ni vatten, har ni salt? Ja, fixade det. Jag bara, yes! Det är medvind idag. Och så plockade jag upp och så bara, nej. Jag glömde lammet. så har inget lamm. Det ligger långt härifrån. Så vi gör så här. Vi får klippa av här. Och så får vi komma och göra lammragu till frukost. Det är som något typ så här poetiskt porträtt det här när sommaren tog slut och hösten kom in. För idag är det höst. Det är betydligt kyligare. Höstkläderna är på. Mockasinerna är utbytta mot kängor. Och idag ska vi avsluta vårt uppdrag. Lammfärsen är med. Fan, det är nice att komma ut så här tidigt på morgonen. Det var några sköna gubbar som var där igår också. Som undrade vad vi höll på med.
Se om de är, de sa att de kanske skulle sova över där ute. Så får vi se om de är kvar, ska vi bjuda dem på lite käk. Sådär, vi är back. Och vi hoppas att inte kommer på något mer vi har glömt. Jag håller på att elda upp grillen här. Kolla vilken fin uppfinning jag har gjort. Okej, okay, då är det dags att sätta igång då. Sofrito. Mirepoix. Soppmix. Kärt barn har många namn, eller vad man säger. Alltså det här är ju på något sätt grunden till all matlagning. Det har vi snackat om massa gånger. Men liksom fräsa på någonting ordentligt så att det liksom får ett bra djup. Och det var det verkligen i den här lammragun kan jag säga. Det var sjukt djup. Det ska bli kul att veta om det var liksom från Sofriton eller om det är från den här Ras el Hanout. Och båtgubbarna är kvar där. Får se om kan locka över dem på en bit mat sen. Om de vågar visa sig på tv. Eller vågar visa sig framför kameran. De här grabbarna som stod här igår med den här båten, de åkte precis. Så sa de bara, fan vilket jävla kol du hade. För jag lämnade, jag tände ju på kolen här igår innan jag drog. Sen innan vi kom på att vi inte hade lammet. Och jag hade det här kolet. Så, börjar det väl brinna här snart. Sen en kul liten detalj också. Han sa ju att den friterade rosmarinen som låg på hade han liksom vänt i chiliolja. Jag har ju med den här chilioljan från Torrevieja. Den här underbara skapelsen som jag hittade där nere. På den italienska restaurangen för ni som har sett det i avsnittet. Okej, massor vitlök sa han. Så jag tänker att när han säger massor, då menar han nog massor. Så vi ska ha, känna ett helt, köra ett helt vitlökshuvud. Det sjuka är att när man står här så doftar det som det gjorde det. Det var ett helt sjukt trevligt sätt att starta dagen på. Så här skulle man ha det hemma i köket. Så hade man rosmarin, is och fritton också. Alltså jag tycker faktiskt det är lite kul där med Sofrito. Det blir liksom som en sport efter ett tag att man hittar liksom olika sätt att hacka på för att få så små och likadana fina små kuber som möjligt. Det sjuka är att jag känner mig så dum alltså. För jag bara, vad gott det är och doften var så djup och allting. Och nu känner jag, det är ju fan, det är ju rosmarinen som är the power in addition. Det var typ som första gången jag blev omvänd från koriander. Jag gillade inte det innan. Och sen bara fick en riktig överdos på det. Och så älskade jag det. Kanske blev så nu också. Rosmarin i allt sen. Kör bra. Oj, oj, oj. Nu snackar vi så fritt då här. Boys and girls. Wow. Och sen Ras el Hanout. Så jag med lite extra kanel. Halv stång. Och en stjärna anis. Det ser ju fint ut alltså. Ska jag bara få liksom puttra sakta och fint där. Så jag får stå och puttra på nu en halvtimme. Så ska vi brinna färsen. Kolla. Här kommer det bli.
Fantastik. Ja, färsen vill vi ju liksom få ordentlig färg på. Jag tänker att vi eldar upp den här ordentligt så det blir riktigt varmt nu. Mellan färserna. Sen vi pratade om det här att smaken av eld ska man inte underskatta. Salt. Vi ser. Det är salt. Men han hade pushat ännu mer salt så jag tänker att vi ska ännu mer salt. Kolla, nu börjar det sätta sig. Det är det här som är smaken. Det är det här som kommer att bli... Där, se den här. Det som har satt sig i kanten här. Här ska vi med vitt vin och sen deglacera. Och... Götti, gött, gött. Tillsammans med det här. Att Julian kunde vara med och smaka det här. Julian, om du ser det här programmet, vi måste ju laga mat tillsammans alltså. Jag vill lära mig allt du kan. Frågan är om vi ska... Vet du, när någonting är riktigt gott, då kan det bara bli godare, så vi kör lite mer så. Får lite hanot på färsen också. Hörni, lyssna. Hörni, det som smäller. Det är, du vet, när det börjar få det här Maillard, karamelliseringen när det liksom bara... Så, ser det ganska fin ut. Kör bra. Deglaze. Eller liksom skrapa. Upp alla godsakerna. Koka ur alkoholen. Det blir liksom en... Nästan som en skön smet. Nu går vi med tomatpurén där. Sen börjar det bli lite mörk och fin här. Det glaserar vi den här också. Okej, the moment of truth då. Två ska bli ett. Wow, jag fick verkligen den här. Så där ska vi fritera lite rosemary. Ja, det ska bli riktigt varmt här. Det kanske ska göra så här istället. Så. Ja, och det här var viktigt med så han vi friterar rosmarinen hel sån. Så då ska vi också göra det. Wow, då kommer jag vågar. Right, kör då. Bon chance. Jag hoppas ni sparar lite plats i magen. Bra. Det är dags snart. Alltså en stor del av den rätten var ju det här. Krispiga som kom från... Rosmarinen så den. Ja, men det kan nog funka. Ja, det här blir krispigt. Det här blir krispigt och fint. Pasta water.
på att börja koka. Bunja di sal. Ska lägga den på ett ragulock. Sen när de är nyfriterade de här ska vi på med Yes. Perfekt. Jag får ligga lufttorka. Yes. Så nu har vattnet börjat koka och vi har fått över våra ögrannar som var på andra sidan ön där. Och det var inte så stort avstånd utan det var ropavstånd. Det doftar både doftar och smakar klart. Ska vi se, tar vi stjärnanis och kanel och offrar till moder natur. Det är så här bara. Family style. Om du lär märke till det på den som var på black milk så var det liksom ragun i fokus och inte pastan. Tänk att vi kör lite samma. Samma tänkare. Det sker till så. Vi börjar med att servera gästerna. Så på med parmesanosten. Lite svartpeppar. Alltid gott. Härligt krisp. Så med det här, är ni redo för en tur till Nordafrika och en sväng förbi Mellanöstern? Nej. Så. Ja, det är bara hugg in. Men det är varmt. Det sätter oss till bordet. Ja. Stadigfulla. Ja. Så försöker man få med allt på en tugga. Ja, var det smak. Brunkol. Ja, men det var just det där. Det var det jag fastnade på där. Smaka mycket. Vad är det för smak? Kanel. Kanel. Kryddpeppar, vitlök, ingefära, kummin. Rosmarin. Hela kryddlådan. Just det, friterad rosmarin på toppen eller? Det är klart. Och sen just det här att, som jag fastnade på när jag åt den här, det är ju ingen spagett och köttfärssås liksom, pasta och köttfärssås. Utan det är mer ragun som är i fokus och så är pastan där som är lite tillbehör. Alltså annars när man gör spagett och köttfärssås är det oftast mer pasta än... Ja, det här var fina grejer. Men sen... intyga att det är hög klass på det här. Då vet vi hur det ska bli liksom. Ja. Sen får ni glida förbi black milk och smaka originalet. Ni hade därifrån inspirationen kommer. Det var det du sa, detta var en hommage till... Precis. Ja. Jag hoppas ni har blivit inspirerade att gå ut i naturen och laga mat. Eller besöka black milk. Vi ska äta upp och sen ska vi hugga in på den här vattenmelonen. Ciao! Vilken fantastisk. Söndags brunch blev det väl då? Ja. Ja, alltså så här, men det smakar som man inte riktigt van vid. Får du en klyfta? Tack! Oj, vad krispig! Den var riktigt stor, ja. Krispig var den.
Wow. Ja. Man får ju melon i hela ansiktet. Jag har aldrig ätit en sån här god melon, tror jag. Nej, inte jag heller faktiskt.